God morgon internet! <laughs> idag ska jag en sak. idag handla om Ping -pong Hotels och det hade du förmodligen aldrig förväntat dig att det skulle handla om. Men jag blev så lycklig när jag såg den här dyka upp i mitt flöde idag. Det är alltså en sajt som samlar hotell där, där du kan spela bordtennis helt enkelt. Och det är Ted Valentin som står bakom det här och innan jag berättar mer om Ping -pong Hotels så måste jag berätta om Ted Valentin. Jag har ju pysslat med det här internetet sedan 1993 och då har man samlat på sig nästan osunt många idoler i den här branschen. Eh, och en av dem är Ted Valentin. Han är alltså en sajtbyggare. Eh, han började med, jag kommer inte ihåg om det var sushikartan eller vilken det var han började med, men det är alltså sajter där han på lokal nivå samlar ihop Eh, företag inom ett visst ämnesområde. Så att du har, vi kan säga här, eh, minkarta.se kan vara ett bra startläge för att därifrån hittar du till restaurangkartan, hotellkartan, kafékartan, pizzakartan, sushikartan, badkartan, campingkartan, vandrarhemskartan, slottskartan, kyrkkartan, vintagekartan, wifi-kartan. Och Det magnifika med de här kartsajterna är att de är dessutom internationaliserade. Så att han, han är alltså aktiv i 40 länder nu. Han har byggt sådana här sajter på mer än 10 olika språk. Han har byggt över 100 sådana här kartsajter. Och det här är ju en helt fantastisk idé. Och Man kan väl säga att hans, hans bana som, som eh, intäktsgenerator här, för det handlar ju naturligtvis mycket om att folk ska hitta dit via Google-sökningar och sådär. Det har varit en liten berg och eh, Till och från så har han varit helt svartlistad av Google eh, och så har eh, han blivit vitlistad igen och sen har han fått konkurrens för att Google också har börjat bygga sådana här kartsajter och Google Maps blev ju mer och mer prominent idag som en sökingång och så vidare. Men det här går jävligt bra för Ted. Um och Jag tror att en del av anledningen till att det går så bra för honom det är att han, han är ju en, en fantastiskt hjärtlig människa också. Runt kyrkokartan till exempel går man in på tedvalentin.com och läser eh, om, om Barbro Törn som var en, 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 en kvinna som, som skrev oerhört många recensioner på kyrkokartan. Så skriver han en sån här kärleksfull berättelse runt den här användaren som han då liksom har stött på via en av sina tjänster. Och, han är fan i mig på riktigt. Ni kan ju naturligtvis passa på att kolla in festlokalskartan och julbordskartan och brunchkartan och exjobbstips och uppsatsguiden när ni ändå är inne på tedvalentin.com. Eh, ted har också startat eh, Knackeriet som är ett community för andra människor som jobbar som Ted, sitter och knackar, många av dem ensamma på ett café, sprutar ur sig sajter. Med en oerhörd kvalitet måste sägas. Det här är liksom inte sådana här made for AdSense sajter utan det här är verkligen byggen. Eh, han har kläm på frontend, han har kläm på backend, han bygger ihop det här på ett grymt sätt. Eh, han, han brinner också för det här med, med utveckling och utvecklare. Så utöver knackeriet så var ju Ted instrumentell. Han var 24 hour business camp. Han har, han har gjort andra eh, eh, sådana här spännande grejer runt Hackaway hack till exempel där man liksom, man fick bara en plats och så skulle man infinna sig där och så blev man inlastad i en buss och så åkte man iväg och, och, och hackade en helg. Ja, han, han, är, han är en av mina absolut största idoler. Och det Ted har gjort nu det är att han har, han har gjort en liten analys kan man säga. Det är så typiskt Ted, han får en impuls någonstans och så gör han en analys. Och så kan han då konstatera att tydligen enligt vissa källor i alla fall så är pingpong, eller bordtennis som vi kallar det i Sverige, världens största sport. Och det här betyder ju rimligtvis att det finns jättemånga människor som är intresserade av att spela pingis, bordtennis, pingpong på sina semestrar. Och då har han med hjälp av AI analyserat bilder på de här hotellsajterna. Han har ju redan sin tidigare långa listor så här. han har massor med och så att när han ska bygga någonting här nu så är det lite så här klipp och klistra va. Men då har han i alla fall använt AI för att detaljstudera de här bilderna från hotellet. Och hittar han de bilder där folk spelar pingis liksom, och det ska inte vara undanstoppat ner i källaren utan det ska liksom vara så här man lyfter fram sitt pingisbord på bilderna liksom. Ja, har han sugit in det här och så gör han en, en snabb manuell verifiering. Ja det verkar som att det faktiskt finns pingis på det här hotellet. Och så bygger han pingponghotels Hotels. Som då blir en, en kuraterad lista över de världens största resmål kan man säga. Så det är Barcelona och det är Stockholm och det är, det är Los Angeles. Där du kan få en lista på de hotellen på den platsen som, som lyfter fram Pingpong! <laughs> ah, det är så underbart! Och runt det här så vaknar ju då naturligtvis idén att börja göra andra sådana här kartor. Så att, sök nu upp Ted Valentin. Eh, du hittar honom på tedvalentin.com och därifrån hittar du länkar då till hans LinkedIn och till hans Facebook och, och så vidare. Och så, om du har en sån här idé om att det är klart att vi ska ha eh, hotell för hästintresserade, hundhotell har vi ju sen innan, men vi kanske ska ha eh, eh, hotell för kursplayers eller vi kanske ska ha hotell för, ja ah, men ni är med. Och jag tycker, just det här att, ja ah, men tänk dig själv, det är en människa som har byggt hundra sajter. En berättelse som, jag har ju känt till i många år, vid något tillfälle så var han på KTH och, och träffade, jag tror det var tredjeårsstudenterna på KTH som läste Ja, systemvetenskap eller vad de nu läste för någonting. Alltså de skulle bli programmerare kan man säga. Och det visar sig liksom att ingenting av det som Ted höll på med och som han använde som byggstenar i sina byggen, det hade de här studenterna koll på. Utan allting som de pysslade med, det var såhär väldigt teoretiserande och, och så. Och så kommer Ted som verkligen är en sån här, jag vet inte, rallare är inte rätt ord, grovarbetare är inte heller rätt ord. Han är en doer helt enkelt. Um, ni måste kolla upp honom, ni måste kolla upp Ping Pong Hotels uh, och, och dela med er här nu av era hjältar. Ted, för din skull, jag fixade en, en fin utsikt här och lite blommor och grejer och sånt. Allt det här är till dig, det är en kärleksförklaring till dig. Och en annan gång så måste jag göra en, en kärleksförklaring till din significant other, för Martina Lind. det är fan i mig minst lika fantastisk som du. Ni är uh, ni är internets uh, power team skulle jag säga. Jag kommer aldrig förlåta er för att ni lade ner på litometern. Men det var andra tider då. Uh, anyway, bra jobbat Ted. Ping Pong Hotels, kolla in den.